Tvära kast här i Nyhetsmorgon. Nu dags för statsminister Reinfeldt att rösta i Täby utanför Stockholm. Jessica, är du med oss? Två. Eller en. Så snart som möjligt bara. Är du med oss, Jessica? Hallå? Hela vägen fram till beslutet fattas under dagen idag. Finns det någon chans? Hallå där! Ja, nu befinner jag mig här i trängseln runt Fredrik Reinfeldt och jag ska försöka ta mig fram och för att ställa mina frågor. Det är lite fördelning. Han har precis röstat här utanför Tibble, inne i Tibble gymnasiums matsal faktiskt. Och nu håller han på att svara på frågor till hela världspressen, känns det nästan som när man är här. Och vi kommer snart att få en liten kommentar från Fredrik Reinfeldt om röstningen. Och jag kommer försöka komma och ta mig fram här. Nej, vi kommer till det. Okej. Ja. Nej, det är inte min kamera. Men alldeles strax så har vi Reinfeldt har ju redan suttit i två mandatperioder, 4x4, vilket säger 8 år, vilket gör honom helt unik som borgerlig ledare. Ja, hur känns det? Är du orolig efter det här valet? Du har alltså inte med din fotograf. Nej, det har jag inte. Men här har jag honom. Vi hjälper till fyra här. Ja. Då tar vi om frågan och så ställer jag frågan till dig. Hur känns det inför det här valet? Är du orolig? Nej, det är mer ödmjuk vill jag säga. Jag tycker att Alliansen och mitt parti har gjort en väldigt bra valrörelse utifrån svåra förutsättningar. Alla vet att vi har legat efter. Men vi har tagit oss i kapp. Vi har fått det handla om de frågor vi vill. Vi har visat att Sverige står öppet gentemot omvärlden. Att det är viktigt att vara förberedd när man söker väljarnas mandat. Sen får vi se om det räcker. Kryssade du? Jag kryssar absolut, eftersom jag tycker väldigt mycket om det här att man inte bara väljer parti utan att man också har möjlighet att kryssa. Men jag håller för mig själv vilka jag har kryssat. Det vet jag. Det är väldigt jämnt mellan blocken. Vad händer om ni blir ungefär jämnstora? Vad gör du då? Ja, det avgörande som jag har sagt till svenska folket är vilket av de blocken som är störst. Om vi ikväll är större än de rödgröna då kan vi fortsätta. Om vi är mindre då kommer regeringen att avgå. Så att det styrs helt enkelt av ifall alliansen blir större eller mindre än de tre rödgröna partierna. Finland och Tyskland har man ju haft stora breda koalitioner över blockgränserna. Hur ställer du dig till sånt? Jag tycker i grunden det är bra att man känner att man har alternativ i demokratin. Att man inte upplever att hur jag än röstar så dyker samma regering upp. Utan att man faktiskt har en svensk utgångspunkt i att de två stora partierna är varsin sorts bas för ett regeringsalternativ. I länder där vi får stora koalitioner har vi sett att det ibland driver fram missnöjespartier och främlingsfientliga partier. Så att jag tror på den här svenska modellen även i det här fallet. Okej, ja. Då går vi till Aftonbladet. Vi får väl se om statsminister Reinfeldt är statsminister Reinfeldt även efter ikväll. Då lämnar jag tillbaka till er Jesper och Jessica i studion. Ja, tack för det Jessica. Det är ju härligt. Man ser att det har varit mycket media för Reinfeldt här på slutet. När han till och med börjar dirigera kamerorna. Ja, han känner till har du inte med din fotograf?